samarbeta med AB. När det gäller partikongressen hade egentligen då får man frågor. Och tack för möjligheten att komma hit till här. Men alltså, ni ska ha kaffe kvart över tre, så blir det väldigt här för tiden. Så jag tror faktiskt att vi gör så att vi ändå börjar med lite respekt för andra och så. Lena Hult heter jag och har förmånen att vara regionråd för vårt parti och jobba med bland annat hälso- och sjukvårdsfrågor. Vad är vanligt som heter kött? Jag var med som heter jag kommer ifrån Åmål om ni tycker jag bara lite konstigt och så bor jag ganska nära där. Har varit ordförande i beställarnämnden i Dalsland i ett antal år och har nästan varit med sedan regionen bildades. Sen har jag massor med kommunalpolitiska uppdrag också hemma och har suttit som ordförande i socialnämnden och vice i här andra år. För just nu är jag ordförande eftersom vi vann valet. Jag ska sätta mig ner så får ni lyssna på två dalslänningar och jag är dalslänning för fingringen numera. Så tänkte vi faktiskt göra så att vi börjar lite grann. Vi har ju fått en rubrik på vårt område som kan vara precis vad stor som helst. Vi hade nog faktiskt sagt att rubriken skulle vara hälso- och sjukvård och omsorg. Och så kom det till lite diffon på slutet, men jag ser att det står bara omsorg. Men för oss som socialdemokrater så är det också jätteviktigt det med hälsoaspekten. Så lite kort bara som en introduktion, sen är ju tanken att ni faktiskt ska hjälpa oss kanske att få svar på ett antal frågor. Och vi hoppas att vi kan svara på en del, jag och Eva kanske, och en del kan vi förmodligen inte alls svara på, men det riktiga är att vi får med oss era synpunkter. Vi tänkte bara lite kort, och nu får ni, är det naturligtvis så här då att de bilder jag har är ju mest framtalade utifrån ett regionalt perspektiv och berör alla kommuner. Av naturliga skäl så är det svårt att hitta så här siffermaterial som täcker alla kommuner. Men det är ju så att den vision som finns för regionen som ju också är framförallt tillsammans med alla kommunerna. Den ger ganska stort fokus på faktiskt på hälsoperspektivet. Det ni ser nu är ju egentligen bara så här, en liten beskrivning av så här, vad visionen står för. Det handlar ju också om det som vi kallar hållbar utveckling. I hållbar utveckling så handlar det också väldigt, väldigt mycket om hälsa till det. Alltså inte bara hårda fakta som vi gör på företag och vägar och järnvägar och så, utan handlar också väldigt, väldigt mycket om hälsoperspektivet. Arbetsliv och utbildning är också jätteviktiga naturligtvis för vårt parti plus de andra som står här också. Det finns fem olika områden i den här visionen som nu alla har ställt sig bakom då, sagt också alla kommuner, och det är ju ett livskraftigt näringsliv, ledande i kunskap och kompetens, infrastruktur och kommunikationer med hög standard, men också en ledande kulturregion, plus en god hälsa. Och det är väl den delen som vi ska försöka fokusera lite mer på. Vad menar vi då med ett gott liv för invånarna? Ja, en god hälsa. Och en god hälsa, det vet ni, det kan man ha fast när man faktiskt har sjukdomar. Och det kan man också ha oavsett ålder, oavsett kön och oavsett bakgrund och annat. Men det handlar också om att kunna ha ett arbete och få en utbildning. Att känna en trygghet och gemenskap, men också en delaktighet i samhällslivet. Och det är någonting vi ser idag som brister ganska mycket. Det vet ni. Vi ser idag att på våra akutmottagningar runt om så sitter det faktiskt mest yngre personer. Personer mellan 18 och 25 år som mår jättedåligt. En god miljö. Naturen, boendet och arbetslivet, men också att vi ska kunna möta barns och ungdomars behov. Allt ifrån den lilla kommunen som ju egentligen har varit min hemkommun och Eva såg till Göteborg. Uthållig tillväxt och rikt kulturliv, och det hoppar jag över lite snabbt eftersom det finns i andra grupperingar. Och det här återkommer vi till också när vi kommer in kort på folkhälsoområdet, för allting hänger ihop. Också de här punkterna som Lena har dragit. Regionen har tre stora ansvarsområden, och nu är det så att nu är det ju kommunernas regionmöte. Så allt det här jag säger berör ju alla kommuner oavsett var vi nu bor.
Det ena är ju tillväxt och hållbar utveckling. Det finns med i det seminariet som jag inte har den här dynamikoden med. Sen är det här som sjukvård som vi ska försöka delvis fokusera på, men också den kommunala delen då, ska vi säga. Kollektivtrafiken är det tredje. Det vet ni att från och med årsskiftet, föregående årsskiftet, så är regionen ensam ägare till kollektivtrafiken. Vilket har betydelse naturligtvis för hur vi lägger våra pengar. Det är ju så. De här tre stora ansvarsområdena står det ju, ska tillsammans skapa mervärden för oss allesammans. Det är viktigt att tänka på fast att ha en hållbar utveckling. Vi behöver ha ökad tillväxt överallt, så ser det inte ut idag. Det ser väldigt olika ut i våra kommuner. Vilket också har betydelse för det vi ska prata om, alltså skatteunderlag. Vad många människor bor där, hur ser åldersfördelningen ut? Och det är alltså en förutsättning för att faktiskt kunna ha vård och välfärdstjänster. Och jag hörde att Fredrik Inge ställde också frågan till Magdalena förut om det här med alltså finansiering. Och för regionens del så har vi tappat runt 300 miljoner kronor varje år de senaste åren. Alltså 1 miljard varje år. Det är ganska mycket pengar. Man kan driva ganska många vårdcentraler. När jag var i Arles så att det kostade att driva Kungälvs sjukhus. Varje år 300 miljoner, det kostar ungefär det i min hemstad också. Det är alltså jättemycket pengar som vi tappar varje år, plus att vi också tappar för att människor inte har arbete. Vi får mindre skatteintäkter. Så ska vi kunna behålla den vård och omsorg och de välfärdstjänster vi har, så fordras faktiskt att vi också lägger pengar på att skapa arbetstillfällen också på kommunikationer. Det blir väldigt lätt att man väljer ena eller andra sidan, men så är det ju inte, allt hänger ju samman. Det vet ni, äger och driver mängder av sjukhus, vårdcentraler, folktandvårdskliniker, men det handlar också om kultur. Göteborgsoperan, symfoniker, Film i Väst, Västtrafik, Västsvenska turistrådet, vi har Göteborgs botaniska trädgård, ett antal museer, teater, folkhögskolor, naturgymnasier och mycket, mycket mera. Sen har vi ju ganska stor fokus på hälso- och sjukvården. Ni ska se sen på fördelningen av pengar, så är det ju så. 90% av de pengar som regionen använder, så att säga, eller har, de går till hälso- och sjukvårdsinsatser med betoning på hälso- och före sjukvård. Vi har 18 sjukhus snart. Angereds närsjukhus är det senaste. Sen är det ju så här då att några av de här 18 är inte sjukhus, utan de är egentligen specialistvårdcentraler. De har inga vårdplatser. Två av våra så kallade sjukhus har idag inga vårdplatser. Det tredje är då Angereds närsjukhus som inte heller har det. Men det är nog Sahlgrenska då. Är det största. De finns uppdelade ungefär i 4 grupperingar, det här vet jag säkert, våra sjukhus. Ett nere runt Göteborg, så finns det några runt Skaraborg, några runt njursjukvården och så ett par runt Södra Älvsborgs sjukhus. 200 vårdcentraler, varav ungefär 120-130 offentliga. En del, så är det ju självklart. Men precis, man kan dra någon parallell tycker jag med lärarna som har exempelvis pratat ner sig själva som yrkesgrupp och står väldigt lågt idag genom ett idogt argumenterande runt omkring varför de har så dåligt. Och på samma vis så har det pratats under väldigt lång tid i Sverige om att tillverkningsindustrins tid är över. Och det är klart att om man har den mentala bilden och inte förstår vikten av att fortsätta att jobba och satsa på de här industrierna just för export och skull och så finns det ju inga heller som sätter sig ner och funderar över det här. Det är inget prioriterat område, det är ingenting man funderar på först och främst. Utan man liksom nästan bara har köpt att så här kommer utvecklingen vara. Och det är inte så vi vill bedriva politik, och det är väl det som är skillnaden då. Att vi vill ju vara med och styra istället bara för att sätta sig och liksom acceptera det som händer runt omkring. Och där tycker jag vi har ett jättestort ansvar framåt nu att kunna liksom presentera det här på ett bra sätt. Att vi blir ytterligare bekämpare. Det andra är också när det gäller idrott att vi har ju lyckats få regeringen att backa på att vi vill ha en evenemangslista. Det betyder alltså att vi tycker att idag så går en utveckling åt att de stora idrottsarrangemangen, OS, VM, fotboll, handboll, friidrott, att det börjar sändas i betalkanaler där man måste köpa ytterligare massa abonnemang för att kunna se detta. Vi säger nej till det. Vi tycker att och det är inte all, för Premier League kan man ju förstå att exempelvis engelsk fotboll, att det kan inte, ska inte finnas på en evenemangslista. Alla stora populära idrottsevenemang ska sändas i kanaler, yes, marksända kanaler, alltså SVT och TV4 då. Och det ska kunna ses av alla. Så det betyder inte att TV4 kan ha en extra kanal som man måste betala för. Där ska inte de här tävlingarna gå. För det här kommer att bli ett problem, för att det är ju våra förebilder
som ungdomarna, ungdomarnas förebilder man ser på för att sen bli lockad till idrotten. Ta kul. Hur gick du med TV-avgiften? Ja, den blev som tur var. För det handlade lite grann om detta också egentligen. Ja, alltså det hänger inte riktigt. Nej, men det hänger ändå. Ja, det visste jag det. Och vi, jag kan säga, jag var mycket mer tydlig att jag var oroad över att det skulle vara en skattelagstiftningsdel på att betala in TV-avgiften. Nu sa man i förslaget att det skulle fortfarande vara oberoende, alltså public service skulle vara oberoende, inte påverkningsbar utav de ekonomiska förutsättningarna. Jag litar inte 100% på långsiktigt att det skulle kunna bli så. För just TV-avgiften har ju haft den unika delen att vi i staten och regeringen kan inte peta på public service och dess verksamhet, dess olika program. Det ska vara ett långt avstånd ifrån public service. Och hade man fört in en skatt på detta så hade det funnits en risk långsiktigt, inte med en gång, att vi hade fått ett politiskt inflytande, och det tycker jag vi inte ska ha. Så det, men det tog ju regeringen bort nu, så den finns ju inte med längre i förslaget. Men, och det andra, det kan man ju fundera på och diskutera, men det är vi inte så jätteoöverens om. Men det finns en vilja ifrån regeringen att vara in och peta i public service. Det finns något som heter förhandsprövning. Hade det funnits idag så hade aldrig vi haft SVT Play. Den har blivit ett enormt succé och retat upp de privata bolagen något enormt mycket. Det hade vi aldrig haft då, för då hade man fått blanda. Nu är vi igång igen och nu ska vi börja med en högtidlig stund. Nämligen så vill vi tacka Hotell- och restaurangskolan på Kunskapskällans gymnasium här i Älgunga för mycket god mat med tillbehör. Och ni kommer att få varsin ros som tack. Och sen kommer också partidistriktet att skänka 5 miljoner till den skolresa. 500 kronor har utanför det där man kan lägga privata bidrag. Men jag hörde någon säga att det måste inte vara 500, det kan vara både mer och mindre. Men det står utanför. Men som sagt, var hjärtligt tack och återigen en stor applåd till skolan. Jörgen, angående bland annat det här uttalandet som ni fick reda på innan. Några grupper har resonerat om det, några har inte gjort, utan det var andra saker man resonerar om i gruppen. Jag har egentligen fått ett förändringsförslag, och det är på tredje stycket nerifrån. Människor som är mellan jobb behöver stärkas, står det. Människor som är arbetslösa är förslaget. Sen var det en diskussion också, vi skulle ändra sista meningen, men jag tror inte vi gör det, utan vi kör förändring i människor som är arbetslösa behöver stärkas istället. Så det är förslaget, och förslaget att vi antar detta. Okej? Okay? Ja! Då får PG knacka fram på ja. Jag har lite överläggningar bakom här.
Då går vi vidare på dagordningen och innan vi lämnar ordet till Filip Svantesson, SSU-distriktets ordförande, som ska sköta avslutningen, så hade Micke ingenting. Ja, jag tänkte jag själv skulle få någonting. Nej, det var nämligen så att det var sagt att Eli och jag skulle vara kvar. Då var det Filip som skulle komma fram. Därför är den kommande partikongressen på många vis extra viktig. Så efter dagens diskussioner är jag övertygad om att i varje fall Norra Älvsborg kommer att prioritera rätt frågor till partikongressen. Våra allra viktigaste frågor inför valrörelsen rör jobben, utbildningen och bostadsfrågan. Detta är områden där vi har en politik för att lyfta Sverige ur krisen. Huruvida vi lyckas formulera vår politik för full sysselsättning, en bra skola och en bostadsmarknad värd namnet kommer att avgöra om vi går vinnande ur valrörelsen eller om högern får fortsätta dra isär Sverige i 4 år till. Ungdomens svar är tydligt. Vi vill ha en politik för frihet och för rättvisa och för ett bättre Sverige, helt enkelt. Men då återstår frågan om vi kan förmå beskriva de samhällsproblem på ett sätt som ger oss svenskarna förtroende. Jag är övertygad om att svaret finns någonstans djupt i socialdemokratins hjärta. För att trygga en rättvis och positiv framtid krävs att vi motverkar den förhärskande höga arbetslöshet som just nu kopplar ett iskallt grepp om det svenska folket och om det svenska samhället.
Vi ser den varje dag, hela tiden. Om vi inte för en jobbskapande näringspolitik som främjar småföretagande och på samma vis hindrar svensk exportindustri att flytta utomlands, så kommer vi inte att lyckas med att komma till rätta med arbetslösheten. Vi måste tänka nytt. Vi måste våga vara innovativa. Men, kamrater, idén om full sysselsättning, den måste vara den ekonomiska politikens överordnade mål. Dels för att arbeta och en egen inkomst gör individen friare. Den kopplar loss oss från de nedsatta förväntningar som ofta finns, särskilt på landet tunga. Men även för att vi först då på allvar kan komma till rätta med jämställdhet mellan kvinnor och män, tolerans och öppenhet, kort sagt. Solidariteten undergrävs i ett samhälle med hög arbetslöshet och kraftig segregation. När vi unga, jag säger vi unga, hoppas att ni tar åt det många av er, ska lyfta på vingarna och komma en ny tid till mötes i våra liv, så möts vi av en katastrof. Vi möts av en katastrof på bostadspolitikens arena. En politisk apati som måste förvisas ur den politiska agendan av idag. Jag har vänner som har stått åratal i bostadsköer endast för att möta en verklighet där det kanske får där det möjligtvis får leva i en etta med köksvrå. Kanske inte ens det, kanske en korridor om något typ. Än värre är det för alla de ungdomar som inte har en ekonomisk trygghet i sina barn eller i sina föräldrar, så det är naturligtvis bra, att falla tillbaka på. Än värre är det för dem. Om du därutöver även står arbetslös, är dina möjligheter till ett eget boende ytterst begränsad av din ofrihet. De stora utmaningarna på bostadspolitikens arena är en fråga om 2010-talets klassamhälle. De begränsade möjligheterna till rörlighet som främst drabbar unga handlar dels om ekonomiskt och socialt kapital, men kanske allra främst om en cynisk politisk ovilja, en beröringsskräck att ta itu med de sociala problem som vi faktiskt har i Sverige idag. När det styrande tappar greppet om vardagen och kontakten med hur medborgarna upplever den, ja, då står vi som samhälle inför en oroväckande utveckling. Ja. 2014, då ska vi vinna medborgarnas förtroende i valet. Då står vi inför en fråga om hur vi ska föra samhället. Vi vet inte mycket om framtidens människor, men vi vet att vi till en väsentlig grad formar deras vardag genom det politiska beslut vi fattar eller inte fattar. Det gör samhällsplanering till en svår men samtidigt fascinerande och stimulerande uppgift. Den miljö som ska tjäna 2050-talets medborgare är ännu inte utformad. Det ska ske under de närmsta decennierna. Och efterhand som grävskoporna sätts i marken, husen växer upp, gatorna rullas ut, så låser vi utvecklingen. Men innan planerna är fastställda finns alternativen och de olika valmöjligheterna kvar. Det är i planeringen vi ska välja framtidens miljö. Just därför behövs visionerna och värderingarna.
Det visar hur tätt förbundna generationerna är med varandra. Genom våra beslut kan vi forma morgondagens samhälle i den riktning dit vi vill föra den. Därför säger jag, bygg bort bostadsbristen, bygg klimatsmart, upphäv segregationen. I det segregerade Sverige brinner förorterna. Människor i alla åldrar och av alla hudfärger är allihop förlorare i ett samhälle som lämnar människor bakom sig. Vi behöver skapa ett samhälle som bättre tar tillvara på varje människas inneboende förmåga att bryta sig loss från omgivningens ofta begränsande förväntningar. I Sverige 2012 ska människor inte bli bedömda efter sin hudfärg, sexuella läggning, klass eller kön. Som socialdemokrater kan vi inte acceptera en sådan brutal och förnedrande nedbrytning av människors identitet. Och här finns det mycket samhället kan göra. Till exempel att bygga med blandade upplåtelseformer. Hyresrätter, radhus, villor, bostadsrätter i samma stadsdelar. Även en jämlik lagstiftning naturligtvis viktig. Men avgörande för hur vi klarar och lyckas skapa ett samhälle där alla passar in hänger emellertid på hur vi och hur de enskilda medborgarna väljer att bemöta varandra. Då är det obönhörligt viktigt att vi är pådrivande att värna om ett öppet, tolerant och respektfullt samhällsklimat. Kamrater, jag tror på framtiden. Och jag tror på att socialdemokratin och socialdemokratins idéer kommer att behövas även i denna framtid. Men först måste vi acceptera att industrisamhällets självklara dominans är ute. Det nya samhället är inte linjärt och enkelt att förutspå. När vi kommer denna insyn för vi, kan vi på allvar bemöta framtidens utmaningar med relevans och med trovärdighet. 2010-talets Sverige behöver framtidstro. Och vi som medborgare förtjänar ett bättre och mer anständigt Sverige. Tack så mycket.